Ja, vet ni, så är det, vet du. Halleluja. Nu är vi här då. Amen. Nu är vi här i Roffy Kingdom Faith. Halleluja. Amen. Kingdom come. Amen. Jesus är bara så present här. Wow, this is thank awesome. Jesus. Tänk att jag får träffa min bror här. Amen. Oh. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Mår du bra Simon? Jag mår väldigt bra. Du lyser bara. Jag är så välsignad. Ja. Du bara lyser. Ja, Jesus är så god att jag får träffa min älskade broder Mikael på Roffy Place. Come on! Välkommen att komma hit och känn smörjelsen av den heligande. Ja, det är nice. Det är verkligen nice här. Ja, fantastiskt. Oh. Jesus är i centrum. Han lever. Han lever idag. Rebiento. Åh, han är god. Rebiento. Ja, väldigt Sindriende. God. Amen. Barande. Tack Jesus. Ja, ha det bra nu. Ja.